Sluta fram på handsprutan. Japp. Yep. Då börjar vi. Yep. God morgon. Får man säga det idag? Idag får vi säga god morgon. Idag får man säga god morgon. Ja. Yep. Det tycker vi. Vi gjorde ju en inspelning för några veckor sedan där vi testade en så kallad Bengt Österspinnare som skulle vara 5,8 gånger bättre än övriga beten. Eller fånga 5,8 gånger så mycket fisk då. Den lilla busen, ja. Och det föll väl väl ut. Exakt hur väl det föll ut, det får ni ju kolla i den andra filmen där. Jag lägger en länk i beskrivningen nedanför om ni inte har sett den innan. Men vi fick i alla fall lite nya idéer som vi ska testa. Men när jag tittar på statistiken, vi har faktiskt fått 4000 visningar på 9 dagar på den. Så den har ju, det är rätt bra för min YouTube-kanal där. Men när man tittar sen också så ser man att mer än hälften är inte prenumeranter på kanalen. Vad falskt. Och titta på YouTube och inte prenumerera på kanalen. Det är lite som att fiska utan fiskekort. Ja, är det. Faktiskt. Det är så gammalt. Det är så gammalt. Nej. Så att ni kan ju stödja kanalen genom att trycka prenumerera och tummen upp och sånt om ni sen tycker det är bra. Om ni tycker Mats, nej, tummen ner. Ja, ni behöver inte trycka vad ni tycker om Mats. Det behöver man inte, det blir han ledsen. Ja. Men idag ska vi testa vad, Peter? Då ska vi alltså testa... Peter vill bara röka pipa. Ja. Har du laddat den? Inte än. Nej. Lite rock'n'roll-tobak sen. Svampigt. Nej, alltså det är ju den här igen och vi ska testa om de här dofttabletterna, om de har någon betydelse eller ej. Vi kommer att köra med och utan. Ja. Så vilken ska vi testa då? Vi har två olika där nu också. Ädelfisk och rovfisk. Ska vi prova ädelfisk också? Det blir nog en annan film. Ska vi inte testa det och se om vi kan lura rovfiskarna och gå på ädelfiskduften? Ja, det kan vi göra. Och så kan vi se om vi kan dra hit någon öring kanske. Mm. Lång väga ifrån. Peter kan vill röka ett par också. Så vi kommer att köra två öster åt gången. Ja. Med och utan. Och så den sista är då med frivilligt bete. Så. Valfritt bete. Ja. Utom Bengt Österspinnare. Utom Bengt Österspinnare. Ja. Ja. Och... du tänkte börja med dofttablett i. Yes, den är laddad. Och du tänkte börja utan. Och så börjar jag med något annat. Och förra gången det bästa betet av de övriga vi testade var nedrig. Så jag börjar faktiskt med det. Och ser om jag kan matcha Bengt Österspinnarna med det. Men vi kör samma upplägg som sist va? Med 20 minuter, sen är det byte. Sen är det byte, exakt. 20 minuter, sen är det byte. Har du skaffat ny ringsignal? Nej, men vi är för lätta. Ja. Är det någon som är fiskesugen? Ja, ett par på det. Men innan vi börjar så du kan kanske visa din lilla uppsättning här. Ja, min lilla buffé här. Ja, och det var en speciell hållare till den här lilla tablettasken. Var har du köpt den först? De borde säljas med spinnarna. Det är en sån skottihållare. Nej, ja. En Bengt Österhållare. Den är väldigt liten. Ja, den är ute. Den men i alla fall. Du har också den där. Jag sitter väldigt bra. Jag tror det funkar eldsmart som har båt med den där. Ja. Man får bara komma ihåg och sätta i locket så det inte stänker in. Ja, det stänker in. Mm. Men jag vet inte, är det något vi ska... Man kan ju köpa en sån pess. Du vet, en sån godis. Och så lägger man dem i så bara bort så får man fram en direkt. Ja, så kanske man kan få en pess som Bengt. Så, klipp. Det blir tungt redigeringsarbete. Ja. Vem har ätit tabletter på det? Hur var det med lakritspipor idag? Ja, den var ju slut i affären, så det blev... Ja, du är den här ätit upp. Det blev någon sån variant, jag vet inte vad det var. Hallonstång och så. Ja. Men vi tar salta fiskar istället. Salta fiskar. Salta fiskar. Man kan ha den riktiga. Vi är emot det här. Kolla. Det var så bra det blev. Jag väntar. Välja, du kan röka den eller äta den. Men de lakritspiporna, de tog slut nästan direkt efter vi la ut filmen. De är helt slut på lagret. Pallarvis. Ja.
Där ser man vilket genomslag. Kan de ju lägga i kommentaren om de vet att de finns. Vi kan köpa. Ja. Yeah. Skriv och tipsa var vi hittar lakritspipor. Jag var på Max innan. Men du, nu snackas det mycket och fiskas lite. Mm. Nu får vi sätta igång. Ska vi starta nu då? Vad sa du, Mats? Har du också... Ja, nytt spö. Companion. Du har alltså varit i kontakt med darts. Nej, darts, ja. Men var det bara för du sa att jag och Peter hade bättre spö än dig sist? Ja, exakt. Så tänkte jag, ska inte vara sämre utan jag ska också ha sådana här spö. Ja, det är klart. Det var lite glansiga ögon på dig där. Ibland kan man se på filmen. Men hur gick den här nu i del 2? Jag vet inte. Nej, det vet du inte. Du har inte sett den än. Ja, det gungar. Sjösjuk. Nu börjar jag. Nu är det mycket snack. Då kör vi. Oj, ja, men du spärrar direkt. Shit, vilket kast. Oh, jävla fult knep. Jaha, då blir det ingen kvar till mig. Men du har en hel sida för dig själv. Hur svårt? Ja, den dåliga sidan. Nej. Då får jag ett sånt motljuskast. Det är inte alls bra. Så du inte kan hålla koll på linan? Ja, passar det. Nappar inte i varje kast. Inte än så länge. Hur kan det vara så dåligt? Var det Hallis? Ja, det var nog ett litet mims. Ja, ja, klart på bra sidan eller napp. Ja, nu ska vi se. Så kommer snart Peter kasta på den sidan. Det är så gammalt. Ska han fiska mellan mig och mig? Ja, precis. 4,5 meter att kasta på. Det gick rykt om att det varit napp på den här sidan. Ja, precis. Det ryktet var nog lite överdrivet. Mm. Ja, men tabletterna kan väl knappt ha hunnit lösas upp än. Är det inte så? Nej, vi bygger ju upp doftstråket först. Där var det napp i alla fall. Mm. Han påstår att han hade napp. Rakt bakom båten. Rakt bakom båten. Det brukar alltid stå någon bakom båten. Nej, man kanske skulle ta och sätta på ett sökbete. Mm. Exakt. Nej. Oj, oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Jag säger oj, oj. Mm. Och det blev flipp. Och det blev flipp på den alltså. Nu? Ja. Varför står jag här och bara filmar? Så ser de ut, Peter. Jaha, det blev sagt från början. Ja. Kolla. Min har jag ätit upp hela benen spinnar. En där och en där. Jag opererar lite. Jag upp. De sitter över i botten. Ja, för djup. 2 meter typ. 2,5 till och med. Mm. Och ingen fisk. Och ingen fisk. Ah, vad fan var det? Skit. Var det skit? Nej, tror jag. Nej. Men det var skit att jag inte stod och... Att du inte var beredd? Nej, så jävla. Han följde med en gädda. Helt säkert. Ja. Jag är på den bra sidan igen här då. Oj, oj, oj. Och förra gången stod du och ylade om att du inte fick någon gäddor. Ta nu i tapsen så vi kan räkna den. Man måste ha rört tapsen. Så. Du kör tapslöst. Jag är lite wild and crazy. Aj, slås inte. Det är en sån här sommargädda som aldrig ger sig. Missar jag en massa fisketid nu, Mats? Ja. Så. Ja, bra. Snart ringer nätugglan. Vi klick på den. Ja, men i fast mitten. Fast du behöver inte. Men vi klickar i mitten då. Ja, exakt. Han var på en gång och sen simmar han efter den lilla busen. Ja, han följde ju doften. Ja. Så när de tappar greppet så vet de vilket håll de ska simma.
Jajamän. Ja, det är en borre. Va? Borre. En så kallad abborre. Är det doftstråket som har liksom... Ja, jag byggde upp det. Jag hade ju en stöt i förra kastet. Mm. Så jag tänkte att han får en chans till. Kunde han inte motstå. Mm. Jag stungar. Den flippar den kanske. Oj, oj, oj. Det var modigt. Ja. Det är den gröna. Det var den gröna spinnaren. Ja. Det är med dofttablett. Med dofttablett. Men med större krok. Med krokstorlek 4. Ut. De var lite tunna. Kanonbra. De första 20 minuterna gav 2 till doften. Ja. Ja. En till... En av varje där. Ja. Yeah. Yeah. Är det rätt då? Ja. Yeah. Yeah. Du sa den gröna. Du tycker den är bättre? Jag gillar den gröna. Ja, jag gillar jag den röda. Jag fick på den röda. Ja. Jag ska testa den röda. Det är inte helt lätt att... Du har snart skämt alla fiskar genom ditt knackan. Nej, jag har sett sådana filmer man ploppar fram dem. Fast det är kanske catfish och sånt. Ja, så får vi en massa mal. Jag kör med den röda med doft nu. Det blir mitt jobb i 20 minuter. Och Peter kommer att fiska med... Utan. Med utan. Med utan, ja. Där är den. Jag börjar med Twilight. Ja. Nu ligger vi... Ja, nu har jag startat klart. Nu ligger vi ungefär där vi fick, har fått fiskarna. Jaha, nu... Det gäller att vara snabb och få ett bra kast i början. Ja, nu ska vi ligga där som är fisk. Bara för morgon som är bänkt ut. Ja, men jag kanske skulle vänta på startat kameran till doften har börjat sprida sig. Nu får jag en massa onödig film kanske. Åh! Oh, skit också. Det var hugg i alla fall. Ha. Det är roligt. Åh, mig. Du påstår alltså att du hade napp? Ja, det är nästan tar lite gift på. Lite sånt halvfarligt gift. Ja. Nej! Han nappar av. Vad fan händer? Trots att du har bytt krok. Ja. Eller kanske på grund av. Fast den var ju faktiskt med lite till. Han var ju på. Han seconds. Men jättekul att störa med en ned, kände jag. Vad är det nu för fel på Ned? Jag har inte fått någonting. Är det Twilight du kör? Twilight. Ja, men du får ju säga till när du när. Pling, pling. Så där, ja. Räknas den? Ja. Ja. Varför skulle den inte räknas? Ja, just det. Mats räknar ju sådana sist. Ligger vi helt still eller vi plutar? Oj, oj, oj. Oj. Får jag kanske... Vad är det psykiskt där? Oj, oj. Ja, tappade. Det går ju så. Jag fick en sån mini. Mikko. Ja, ja. Jag har en. Man tar en. Är den större? På Ned. On the Ned. On the Ned. Det var Ned. Som stod jämra sig för en stund sedan om att Ned. Ja, men det var Twilight. Fick ju jobba, liksom, jobba sig fram i... Oj, oj, oj. Den blandade flipp på den. Ja, flipp. Har den slukat? Jag har den slukat? Eller har den slukat? Den får vi... Peekaboo. Ja. Jajamän. Oh. Ja. Peter åkar då, jag kanske innan. Men där då, Peter. Den nappar på. Utan tablett. Utan tablett. Tablettfritt. Oh. Vågar du flippa den? Jag kan ta tapsen. Den kostar ett companion. Oj, oj, oj. Ja, han har inte tvekat där, tycker jag. Nej, det är grant. Så levande skrant.
Ja, fisk igen. Peter har hittat dem. På den dåliga sidan. Ja. Green. Ja då. Där står det. Jag har helt packat där borta. Jag vill nog slänga ner min ned där också. Eller det är doften som börjar... Så det blir kanske orättvist. Du bygger upp doft här så kör jag utan tablett. Jag står ju på den dåliga sidan. Det är ju detta som är den dåliga. Men det är mer att vi är lite bättre, tror jag. Det kan ju vara det. Mest troligt. Oj, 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 oj. Han ska knäcka sitt spö. Tuna. Fick du din? Den var fin. En liten stekarbåren. Knaga. Oj, oj. Ja, men vad fan. Ska man behöva filma sig själv här? Oj, oj. Ja, men det är en flipp. Jag flippar in. Ska jag filma dig? Ja, filma. Här tar vi selfies. Ja. Ja, den var på den gröna med doft. Mycket trevligt. Mm. Den var fin. Det är nog dagens största än så länge. Där var en till bakom här på nedan. Nedan, ja. Jag gillar det lite grann faktiskt. Och jag vill fortfarande klick äta upp den. Jag klickar till dig, Mats. Simma hem. Fish. Fish on. Fish on. Fast fisk. Jag kan ju filma det istället. Ja, men det är rätt så schysst. Det känns hyfsat i alla fall. Kommer han från Jybes? Ja. Ja. Oh, den sitter ute i lippen där nu. Då blir det bara tapsen. Och flipp. Oh, det kan inte sitta längre ut. Vad gör du då? Skinn. Ja. Han kan om han vill. Ja, men nu har jag gjort en teckning. Byta till den guldiga. Men svart. Ja. Kommer den. Det är ju mycket bättre snitt där. Ja. Än vad jag har på min. Oh, den där sprallar. Hopp. Ja, då har vi fiskat i 60 minuter va? 3x20. Mm. Och ställningen Peter. Du kan peka här. Ja, här har vi då Bengt Öster med doft 8. Här har vi Bengt Öster utan doft 7. Och här har vi valfritt bete 11. 11, och många av dem kom på den här lilla gynaren. Faktiskt. Ja. Och, fast väldigt snittet har ju... Vi får nog säga att snittet har varit lägre på den. Ja, absolut. Du fick på den. Ja, jag gjorde en taktikförändring. Det är mycket taktik. Den är ju nerkortad variant av den här. Du såg 14. Alltså av röret och gänga om? Jo, alltså gjort en ny gänga i där, ja. Vad var det för gänga? M7. M7, så vet alla det. M7, gänga. Kolla, det är tablett kvar. Ja, men det är de ädelfisktabletterna. Yes. Men det gav ett par rätt friskt arbor. Ja, faktiskt. Ja. Och så svart sked på den. Jag såg att du hade guldig sked på det. Ja, lite orange-guldig. Så att, men... Jag fick ju inte så mycket i slutet. Nej. I början fick jag. Men den funkar bra, tycker jag. Pepsodyr. Flippa den. Är det med doft den igår? Nej, jag har doft. Utan doft. Ska jag klicka din här? Japp. Mitten. Nu är det pys. Ja, det är bara att byta här och så nu. Jag har en annan variant här nu vi ska prova. Den går även under Bengt Öster tomtespinnaren. Har jag döpt denna till. Med den röda skeden. Oj då. Upp, tomten. Tomten levererar. Tomten levererar. Nära båten igen. Nära båten igen. Flipp eller flopp. Flipp blir det. Plötsligt slabbar ner mig. Ja. Det är fullständig dominans med tomtespinnaren. Tomtespinnaren är bara levererar fullt upp här nu. En sån flipp. Ja, men ändå större än de
störst idag. Bättre va? Nej. Ah. Bättre va? Nu går det potentiell fisket här. För... Den gamla och har det. Ja. Guld. Ja, med den. Jag vill ha orange guld. Sked. Vad är du, Lars? Jag har bättre krokar på den storleken. Ja, det är snäppet stor. Och det var med då. Tomten. Tomten. Stenarna kanske är lite mer här rakt bak. Ja, ja. Nu släpper han. Ja, men båten har ju rört sig. De har flyttat sig. Ja, stenarna har rullat iväg. Men har du hört talas om sån... Rolling Stones? Nej. Ja, Rolling Stones. Platttektonik. Oj, nu buggar det i stangen. Japp. Men buggar i stangen. Mats. Buggar inte i stangen. Ska du filma? Är detta en abborre så är jag riktigt nöjd. Men det var det inte. Är detta en abborre är jag också nöjd. Det känns inte som en abborre. Och har jag någon ståltafs på? Nej. För det har man inte om man är... Hardcore, ja. Ja. En styck gädd. Ja, kommer en till. De har en huggperiod nu. Klart och tydligt. Nej! Vänta. Mycket i båten här nu, Pågar. Bike. Alltså du filmar där. Stanley. Är det en slump att de högs samtidigt? Eller var det huggperiod? Var det tecken på huggperiod? Ja, lite. Lite skumt är det ju. Ja. Oj. Oj. Nej. Vad fan? Har du fisk igen? Ja. Jag med. Nu är den här. Ja, triple. Huggperiod. Det är nu när vi har tagit bort gäddorna. Börjar bara våga sig fram. Jag har fajken här, tror jag. Eller så är den jävligt bra abborre. Jag är ganska säker på det, en fajk. Klick på den. Och på den. Och den här abborre för fan. Ilma, Sven. Vad händer här då, Mats? Oj! Åh! Ska vi ha hål eller? Nej, den ska han väl klara. Ja, alltså, det är ju tomtespinnaren, den har ju slukat hela. Men så andra sidan, hur många sådana har han fått i sina dagar? Det är inte många, det syns ju. Var det någon som snackade om potentiell fisketid som gick till spillo? Det måste ju vara... Den är över kilot ju. Ja, det måste det. Tomtespinnar. Och vad sitter i näbben? En förkortad tomtespinnar. En förkortad tomtespinnar också. Ja, riktigt fin. Riktigt fin, ja. Det måste väga 1 och 1, 1 och 2. 13. Nästan, ja. 12,90. 12,20. Ja. 44. 44. 44. Ja, men det är med tanke på dina små du har dratt innan. En riktigt fin. Vi rider ut den här mot solen. Där. Ja,
Ska vi se om man vill simma hem? Nej, jag vill den. Ja, det ville den. Helt plötsligt så bara nappade i varje kast, för kändes det som. Helt säker på att det var en gädda. Oh! Hugg igen. Det var ett karatehugg detta. Vad kör du? Jag kör doftlös. Vänta. Japp. Tomten. Mycket, mycket, mycket liten. Du var som förra. Ja. Japp. Ständ dig, my man. Och visa upp den för frontkameran, Peter. Japp. Ja. Den högg ändå rätt nära. Ja. Ja, de sväljer tomtespinnaren. Ja, men den är nedkortad ju. Den är nere i svalget. Den högg i fan som inte det var en morgondag den här. Mm. On the red one. Ingen fisk till mig. Som jag är vanligt. Helt oduglig på de valfria betet. Yes. Ni får dem rätt nära. Lite bättre. Inte jättebra. Det nappar direkt på den. Lite bättre. Oj, vad det small. Det är en gädda. Du ser, jag kör med din sån. Eller en sån. Oj. Det är rakup. Och den är där. Ni har ju dratt ifrån big time. Jag är ganska säker på att detta är en pikis. Den kan Peter filma till dig. Ja, man behöver filma. Du har fått så många Peter så du kunde flytta dig nu. Ja, men jag filmar ju med den. Starta skeden. Ja. Alla har fått gädda också. Hade han inte fått någon innan? Nej, inte gädda. Ja, 3000. Den var toppen. Ser på den om de vill hålla på och spralla. Rätt. Åh, han morrar. Oj. Tummen upp på det. Blir det en tumme upp? Tummen upp på det. Två. En. Nej, en blir bara håll och göra. Ingen pack. Vi ser om den vill simma hem. Nej, det vill han inte. Nej, det var kvar då. Ja. Oj. Det måste ha varit gött om det. Det var nära. Bass bite. Oj. Du får han. 3 meter från båten. Känns som det blåst upp lite. En stonker. Ja. Och det är ingen som filmar dig då? Filmar själv. Kaffe. Ja, luftsprång. Ja, det är ingen kilo som bor i alla fall. Nej, ser man direkt. Oj, vilken snygg avslutning. Ser ut som det är vatten på linsen. Så, det är inte mer filmat där. Ja. Kan vi få en summering? Nu är det korvpaus. Det blev 20 minuter extra mot vad vi sa. Eftersom det nappar lite på. Nappa lite på. Det var kul. Det var kul. Kan det vara för att det skulle börja blåsa lite? För nu har det börjat blåsa lite mer. Mm. Kan det vara det som gjorde att det drog igång? Ja, det är möjligt. Så fick vi flera gäddor och sånt utan att ha haft någonting. Ja. Men nu är ju tittarna spända på att se hur mycket det står här. Fick inte jag en kjellosabora? Jo. Det vi fick jag det. Men nu var det inte det som var det. Nej, det var inte det som var det. Nu var det ju antal. Ja. Storlekarna ingen betydelse. Ja. Då är det alltså Bengt Öster med doft 21. Mm. Bengt Öster utan doft 22. Och valfritt 17. Ja.
Det är ganska jämnt man har. Ganska jämnt får man väl säga, va? Ja. Jag sumpar lite här nu på slutet. När det inte... Vi har inte kört jättemycket spinnare på valfritt, va? Det har varit ned och lite deracup-aktigt, vad det nu hette. Stanley. Stanley. Och så fick jag på wobbler nu. Du fick väl på wobbler nu, ja. Ja, men... Och vad är detta? Ja, vad är det? Korvbuffé. Just det. Med Jonis. Med Jonis. Ja. Jag fick ta det i sådana burks. Men vi kör på ett par pass till eftermiddag. Ja, vi får ge det en stund till så vi får ett riktigt resultat. Precis. Så vi får det resultat vi vill ha. Ja, vi fiskar så länge som vi behöver. Ja. Ja, men gud. Ses sen. Hej. Hej. Jag tycker det verkar vara stendet. Big time här. Smaskar dig ordentligt igen. Gädda. Jag kan tro att det är en gädda, ja. Helt övertygad. Man ser en väldigt, väldigt stor abborre. Jävlar en abborre. Vad du stänker. Du stänker. Hur de vill hålla på och hoppa. Oj, vad hör du nästa? Nej. Men jag håller ju filmen. Men under lunchen ökade vinden markant och vi beslöt oss för att testa nya områden som låg lite mer i lä. Men fisket var inte i närheten av vad det var under förmiddagen. Så efter att ha fiskat ett tag efter lunch så bestämde vi oss för att avsluta dagen. Den ena är större än den andra. Då så. Då har vi fiskat färdigt. Mm. Mm. Det var en seg eftermiddag. Efter korvgrillningen var det inte mycket vi fick. Nej. Kan det vara att det blåste ju? Vi bytte ju ända om sjön. Ja, det blev redan sämre där borta när det började blåsa, tyckte vi. Var det inte så? Fast inte så jävla dåligt som det var. Nej, inte så dåligt som det var här sen. Nej. Men det blev ju klart sämre efter blåsten där. Som kom i ungefär i samband med lunchen. Ja. Men korven var god. Men korven var god. Ja. Och den var varm också, så det var bra att det blåste. Så svalnade den. Den var för varm. Ja, den var för varm från början. Men nu svalnar snabbt i vinden. Men vi har ett resultat. Där vi har kört Bengt Öste med doft, Bengt Öste utan doft och valfritt utom Bengt Öste. Så du kan ju ta och läsa där. Du har ju bra syn, Peter. Du är fortfarande ung och rask. Mm. Och läs rutor. Glasögon. Då är det alltså Bengt Öste med doft. Skramlar vi ihop 25 fiskar. Bengt Öste utan doft blev det 27 fiskar. Och valfritt blev det 18 ton. 18 fiskar, ja. Mm. Största abborren 44 cm. Mm. 1,2. Ja, tryggt. Kommer du ihåg vad den tog på? Jajamän. Det var tomten. Var det? Tomten. Var det med doft eller utan? Det kommer jag faktiskt inte ihåg. Men det var tomten? Det var tomten i alla fall. Ja. Tomten. Röd som jultomten. Mm. Ja. Nej, det är inte så mycket att tillägga. Mer än att... Man kan inte dra så stora slutsatser av det. Ja, man kan väl lite grann säga att doftpillerna gjorde inte någon sån där dundersuccé. Nej. Men Bengt Östespinnarna är bra. Mm. Ja. Det känns väl lite så när man inte fick fiska med dem så ville man göra det. Ja, faktiskt. Så själva betena i sig är bra, men frågan är ju om de där doftpillerna. Man kan ju tänka sig som man kastar. De ska ju vara precis hack i häl om de ska få in det doftspåret i nosen. Kan jag tänka mig. Eller så ska man kasta, ligga och kasta på samma ställe hela dagen. Men ja, det är väl inte så mycket mer. Där ligger länk där nere i beskrivningen till där ni kan handla såna här doftspinnar. Om det finns någon kvar, det kommer väl, det gäller att passa på, för det kommer väl att ryka iväg som Sören efter vår förra film. Kan jag tänka mig. Ja, det är lakridspaperna. Ja. Så har ni någon förslag på vad vi kan testa nästa gång så skriv det också. Så ska vi ut och testa om vi tycker det passar. Det blir liksom inte så testa vad som helst. Det får ju vara något som vi tror lite grann på. Ja, du kan testa ett skohorn mot... Ja, nej, jag vet inte. Nej.
Men gärna gamla grejer. Gärna gamla grejer. Nya. Gamla mot nya. Mm. Det är den aprylhysteri som finns idag. Droppen mot... Hur som, vi tackar för att ni har tittat. Så får ni ha det så bra. Hej!